Förut med röda guldband i ringen gick man ibland, men nu går gossen i ringen med handske på hand. Då slog han armen så öm om flickan som var hans dröm. Nu slår sin partner han öm och får beröm. Men såna män kan krossa hjärtanen på alla vänner ifrån Hagalund och till Hisingen. Men jag vill se den ABS som inte hejar, så det blir succé. Är ni med på det? Johnny från Götet, heja, heja, heja. Lindebarn i skötet, heja, heja, heja. Är i bakom flötet, heja, heja, heja. Som de tyckes vilja tro. Och Harry om du hör det, heja, heja, heja. Plocka fram humöret, heja, heja, heja. Det är det som gör det, heja, heja, heja. Bra.